Yes, sir. Vi kommer här uppifrån. Ja, där är det. Där. Jag var bara rädd att den björnen skulle vara kvar där till vänster. Du lär, vi har allting. The last pieces of the puzzle. Undrar vad som händer när man fyller hans väg med verktyg. Ja. Jag är inte här och bjuder på vägen alltså. Jag tror vi fick döda en. Jag var typ precis här. Och han kanske är död. Just de respawnar ju fort ju. Yes sir, yes sir. Han kommer nu. Ska vi döda den? Yes sir, yes sir. Oh no. Åh, jävlar vad vi mörkar honom. Macheten är ett big. Ja. Can I have my arrows good, sir? Ja, man fick den när man dödade han också. Eller så här, när man lutar. Ja, yeah. De försvinner där från där. Vi går upp här, ja. Det känns som att man ändå kommer kunna göra rätt mycket armor när vi väl får tag på ull. Mm, jag har ju rätt mycket lever, men. Mm, jag har ändå fyra på mig nu redan. Ah, det var detta jump-pusslet först. Ja. Yeah. Jag vill försöka hitta, det var typ en sån här creek eller sån stream. Av vatten. Yeah. Jag undrar om det är någonting med det liksom. Jag tror inte det. Jag simmar igenom en sån innan. Jag hittar ingenting. Okej. Okay. Fucking jump-pusslet. Ja, där är huset. I can see it. Är du redan framme, dude? Yes, sir. Åh, oh, you're fast as fuck, boy. Yes, sir. Ja, jag springer med kniven. Jag borde vara snabbare än dig. Åh, oh, vad händer? Fix Errol. There you go, Errol. Är detta bara fluff, liksom? Oh, I knew it, dude. Oh, a revelation. Find all notes on Balboa. Åh, vi har missat på Vasagatan Radio Tower, kanske. Han börjar sig just nu. Vad var det mer vi fick? Vad fan är detta? Ah, ja. Vi fick alltså ingenting rent så. Det var bara mer story, liksom. Mm. Ja, skitsamma. Detta är ju bara en sån här jävla karta över... Ah, där. 2, 4 och 6, ja. Mm. Ja, sen så den diff, det är ju bara macheten. Ja, visst är det där den björnen är. Mm-hmm. Ja, för där är vår båt. Alltså till vänster om sexan typ, tror jag. Ja, absolut. Mm. Yes sir, yes sir. Hur fan kommer vi ner lättast nu? Var är du? Nej. Gick du tillbaka med till gröna eller? Nej, jag bara sprang ner vid relay station. Alltså till höger åt hus? Ja, där är det så här, det är så. Då fattar jag med det. Oh my god, klockan is so much, dude. Men nu vill jag pröva, jag vill... Jag måste säga, fan, vi kommer knappt därifrån ju, för vi har så lite wood att vi typ inte kommer kunna köra med. Fast vi har biofuel, jag kunde göra en sån biofuel färdig liksom. Mm. Vi kan säga om det är... Oh no, här är en björnajävel och så. I knew it, dude. I'm by Henry's stuff. Ja, jag har sprungit. A little bit. Oh no. I'm a bit lost. Nej. Frågan är då. Men du är inte på pärfen. Frågan är om jag är typ här nu. Ja, typ. Spring ner till bina. Om du ser dem någonstans. Ja, men där är en... Där är du ju, förlåt.
I kinda wanna take the beast as well, så att vi kan döda björnen kanske. Jag hittade min ass, dude. Åh oh, nej, jag tror han skulle dö där av någon anledning. Ja, han är död nu. Kinda want the beast, jag vet inte hur många vi behöver. Alltså om det är någon mening har fler, eller det man ska ha fler beehives kanske. I'm all about the biofuel, you know, thinking about the nature. Det var nu här jag var typ när jag blev helt löst förra gången och Silver hjälpte mig. Mm. Men jag tror att det är... Det blir hittat, ja. Yes, sir. Yes, sir. Jag måste kolla igen, jag fick så här inbjudan till, eller inbjudan, jag fick min röntgentid. Så bara är det så här fem sidor. Det står så här, observera, det här är på fem sidor. Silver, snälla, vi är färdiga, vi ska åka härifrån nu. Jag tror det är typ hitet, ja. Där skyltarna inte pekar. Upp här, upp här. Vi ska faktiskt ifrån den, nu. Jag har precis varit på Ranger Station och lämnat in alla grejerna och fått det sista Lauren här och sånt. Det var oj, här. Har vi inte varit? Ja, ah, de har inte jag sett med. Det var här lightbulben var. Ja. Ah. De här har ju namn då, antar jag. Alltså, Errol hade ett A på sig. Ja. Jag tror det var ner här och sen höger då. Ja, men detta känner jag... Detta... Jag tror att vi snart kommer till björnen som äter. Yes, sir. Ska du döda? I don't think we can. Där är jag. Då är vi gärna honom, Sebbe. Ja. Det gick bra förra gången. Uff, ja. Kan man ändra svårighetsgrad, tror jag. I mean, he could probably cheat it. Ja, eller... Jag menar, det skulle bara vara ett förändrat easy för att slippa blå mindet som man dör. Ska se här nu. Bobby scared the fucking seagulls. Vi måste flytta detta. Okej, okay, let's see. Jag provar den där biofuelen då. Ja, det är ju... Oh, man kan. Oh shit, jag fyllde, undrar om jag wasted lite. Nej, det var inte super... Det var inte super mycket i den. Mm. Okay, vi behöver en jävla mycket plankor och sånt, så att... I say we just go. Mm-hmm. Jag letar på... siffrorna, 48... Nej, förlåt. 48-33. Vi behöver nog sånt. Jag tror jag kommer behöva byta... Det är nästan samma... Är det en siffra mindre bara där ju. Mm. Vi ska rakt framåt. Alltså... Go straight through the island. Ja men typ. Typ där vinden blåser. Eller? Vänta. Det är lite skaft för att hur vet den vilket håll vi tittar åt. Men jag ska vänster typ. Oh no. Ja, vi gör så. I will start the engine. Yes, please. Oh my god, jag måste backa med båten nu alltså. Vänta. Vi får köra så här. Har vi tagit loss ankaret? Ja. Yes, sir. Vänta. Jag tror vi sitter fast. Vänta. Ja, du har den där, ja. Vänta.
Vänd riktning nu kanske. Eller vänta, nej lugnt, nej lugnt. Det kommer lös. Fan vad stor båt det är. Riktigt otympligt att köra med nu. Men det blir nog bättre sen när vi kör med... Är det motvind vi ska, medvind vi ska nu? För då kanske vi bara ska segla lite. Ja, vi ser. Ska se, vi ska... Oh my god, det blir knepigt nu. Just nu, min hjärna stängde av nu. Jag fattar inte hur jag ska veta hur jag ska styra. Oh no. Vad ska vi? Jag är lite höger. Ja, yeah, vi får åka runt här först bara. Vårt batteri är snart slut. Ja, men där är ett i bredvid. I lådan. Mm. Det är riktigt skönt. Man kan använda hajhuvudena till denna grejen. Tankerna. Ja. Oh my god, ser du vad jag ser? Scrap and water again. Imagine being happy for scrap on the water. Oh, it's the big pog. Ja, oh, det är riktigt skönt att börja få lite skit igen alltså. Vad ska vi säga? Det lät som någonting redan. Oh, the sweet, sweet sound. Okej. Okay. Shit, jag bara ser framför mig när vi flyttar på motorn och bara håvar in detta på en stor och sån här. It's kinda, alltså bara åka båt eller köra båten är rätt satisfying. Okej, okay. Jag tror jag ska bygga en vanlig pisshyxa bara för att hugga träden i båten så vi kommer igång med det igen. Åh, yeah. Oh, jag dug med birch seeden, tror jag. Mm, not luck, not luck. Ja. Skitsamma. Oh my god, my food. Jag får ta plankorna jag har för att laga mat med. Yeah. Should be fine, should be fine. Jag kan inte gå mycket till nu, men skitsamma. Ja, nu kan vi bara plantera igen och så när vi ökar båten stunden där. Oh no, jag måste styra båten! Jag kommer inte fram! Jag kommer inte fram! Jag måste svinga båten! Jag måste svinga båten! Det krockar! No, dude! Oh, okej, okay, dude. Shit. Jag kommer inte ens fram ju. Oh my god, det panic, dude. Detta är allt olagat, ja. Det är inte så att det här coral reefs eller något sånt här som vi ska ställa till. Jag tror inte det här var några... typ... mine... såna... metal ore. Mm. Maybe there was not. Ska säga beehive over. Det är bäst plankor nu. Oh my god, snälla laga färdigt maten. Min gubbe håller på, alltså jag håller på att dö. Vad händer när mathungern tar slut? I guess I will not find out today. Du bara börjar ta lite damage. Okej. Okay. Oh, I can move again. I have done it many times. Mm, okej. Okay. Oh, so many times. The
En planka var värd att hoppa i efter. They are the worst alltså. Bara längtar att vi får ordning på att flytta vår, vårt skit så att vi facear allting forward liksom. Oh my god. Det var rätt skönt om man typ kunde få ett... Det var rätt skönt om man kunde få en sån random yxor typ i de här barrels och sånt. Mm. Stop it! Varsågod. Är här med att vara miljoner eller vad du har planterat? Oh my god, ooh, the man in woods again. Ska jag bara... But we got a little wood at least. God. Yes sir, för i alla fall... Jag vet inte, jag fick lite mer. Jag fick lite mer vad det kostade. Det kostar inte mer stämmen att bara springa va? Eller såhär, HP eller liv, mat. För... Alltså det verkar vara medvind vi ska nu, ja. Our fuel is almost empty. Var är den? Frågan är om vi kan offra typ 20 planks nu så jag kan göra en beehive. Och börja få mer fuel. Yeah. Och det känns som att vi vill komma ifrån att använda wood till annat än bara liksom vad man vill använda det till. Inch, två stycken lär vi ha va? Där. Clay... Plastic. Det är bara frågan. Hur funkar detta? If you care for the honeybees, they will give you... they will give... Okej, okay, bara fram och bak på den. I guess it doesn't really matter. Okej. Okay. Now, what? What do you do with this? Jag undrar om det är en sån grej där det bara står så. Sen är det typ ingen så här... Maintenance. Who knows? I guess we will find out. Oh, oh my god, vad vi håvar in grejer nu. Yes. Vi har fan över 20 wood igen. Nice. Yes. Fuck. Kommer du? Åh, oh, det är fullt. Det blir fullt av allt igen. Sweet, sweet sound av att den bara suger i sig allting alltså. Ja, motorn stängs av snart. Undrar om spelet är så skraft att om vi stänger av elmotorn, eller vatten, den här motorn, kommer rodret sluta fungera helt och hållet då? Because I mean it shouldn't, it should actually still work. This is true, it should. Frågan är om vi ska titta på och försöka, vänta, hur funkar dessa nu då? Okej, detta här är ju uppenbarligen inte det man använder det till för att jag kan inte koppla på. Okej. Okay. Eller det, för den är där ute. Hmm. Okej. Okay. Maybe this doesn't work the way I thought it did. Okej, okay,
prova att göra en tank också då. Tank och plastik. Mr. Bombastic. Oj, this was a big one. Okej. Okay. Oh, just for science. Jag kan flytta den sen. Ah, jag tror jag vet vad problemet är med den. Att man inte kan ha den över för collectors, antar jag. Ja. Frågan är bara, nej det är kanske därför det inte går med den, för den är så jag bara får. This might be true. Oh no. Stop it, bird. Stop it, bird. Fan vad de var aggro på det nu. Fucking bear. But I kinda soon want to set up something with the biofuel, if it's at possible at all. I don't even know. I have no idea how it works, dude. Men vad snackar vi om att flytta motorn i alla fall sen det stod att och där en ö där borta, ska vi passa på att mellanlanda vid den? Yes, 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 yes. We most definitely should, alltså. Time to sacrifice some wood into the engine and yeah. Steer it around. Jo, inte seglet tar oss dit. Nah. Nu är bara frågan, behöver man göra något med beehiven, tror jag? Eller måste man ha blommor, kanske? Fast det står ingenting ju. Innan har det alltid stött så att det requires water, typ. Ja. Yeah. Men who knows? Ska vi säga... Beehive. If you care for the bees, they will heal you. Ja, yeah, precis. Vadå care for the bees? I love you bees! Just det, vi snackar om att ha motorn här borta, ja. Mm-hmm. Yes sir, yes sir. Jag tänker, då ska kanske inte beehiven vara här. Fast nu jag tror vi flyttar seglet och då kan vi flytta seglet förresten. Yes, yes, yes. Det gör vi sen, det gör vi sen, det gör vi sen. Vi behöver järn och sånt innan vi kan göra någonting mer just nu då. Yes. I'm dropping anchor by the way. Yes sir, yes sir. Hajen är en bit ifrån ön. Det här trädet jag kan hugga. Asterius. Är du kvar silver? Vill du bara, vet du, använder du beehives någonting? Bara som inte typ bara tre år att det ska funka auto så där var det som idioter sen. I mean we are idiots but still. Vet du, du använder alla beehives och sånt, va? Ja, du. Frågan är om det är något speciellt med det. I det tre års spelet har jag varit rätt bra på att berätta för oss när vi måste göra andra grejer och sånt. Ja. Jag är mest bara förnärsamt om man måste göra någonting. Jag tänker mig att när den ön är typ explorad och så att jag får kalla det en night. Yes sir, yes sir. Yes sir! Hittar du någon i metal? Mm, eller hur? Det är... I had a shark attack. Okej, ja. I see what you mean. El coral reef. Mm. En metal ore. Han är fett svår med macheten. Känns inte alls lika bekväm med det här än med. Mm.
Här är coral reefen, ja. Här är tre. Och så tre koppar, tror jag. Åh, shit vad den är seg. I'm gonna do the match smelting later. Yes. That would be nice. Frågan är vad vi egentligen behöver först och främst med metallen. We need stacks and stacks of metal. Just make the metal. Åh, metall. A single piece of metal ingot. Metal ore. Undrar vad nästa ö är. Det måste ju vara typ en stad ju. Eller sånt ju. Åh, jag hittar jättemycket metall här, tror jag. Caravan town. Ja, caravan town är nog big. Jag har sett på trailer typ att de bara... Så som typ high rise towers och så här, eller typ så här, som en riktig så stad liksom. Jag måste kutta det så och ladda upp dem till YouTube. Det är bara export dem, jag kan fan schemalägga dem imorgon. I just need to get them to YouTube. Vi har 11 metall. I've never felt so rich in my whole life. Nej, så bara 6 stycken. Är det typ en slags T2-smältor också, tror jag, som går på annat? En bra fråga. Jag trodde ju först typ att spelet var mycket mindre, för jag trodde typ att vi såg alla recepten, men sen bara man hittar de blueprintsen ju. Ja. Alltså, skjutande metall är rätt bra då. Vi har found men i metall. Alltså. Jag hittade 11, du 6 va? Ja. Yeah. Jag tror du hade hittat fler. Nej. Jag menar together. Yeah. Together. That is still pretty good. Ja, det får man säga. Det blev ju en del wood och så lite fukt och... lite av ett problem. Ja, det blev det nu igen. Nu blev det igen, ja. Det är därför jag vill försöka komma ifrån att använda wood till typ fuel. Det är därför jag vill försöka fatta hur bina fungerar. Ja. Måste man använda bi på den? Vänta. Nej. I guess att man bara väntar. I might google it quick later, so I don't miss something. Så. We are rich again. 29 wood. 29 wood. Very rich boy. Oh my god. Plast i alla fall. Yeah. Plast har vi mycket av nu igen. Oh no. Vad var det något annat vi fick? Som vi... inte har gjort ännu. Vad är sant? Nej, jag tror vi har gjort det mesta. Alltså binoculars är mer typ... typ quality of life, I guess. Man kan göra trophy boards och lägga upp våra sådana på, men de bryr sig liksom. Så...
need small crock pots. Måste vi ha små... Va? Men you plant flowers in it. Ah, men då går jag hämta lite blommor. Så man bara var dem nära liksom. Ja, det står around it, men jag vet inte vad... Men då flyttar jag den, för jag vill inte ha den här ändå. Ja. Innan vi liksom börjar på det projektet. Let us get some flowers. Det är plötsligt för man kanske göra scarecrows hela tiden då. Oh. Vi lär ju märka. Where do you want your beehive? Här tror jag blir bra väl. For now. For now. Ja, du fick lite blomfrö. Yes. Ah, där är de ju. Så... You need minimum 3 flowers. Ja. Over 12, vi get 3 honeycombs. Ja. Yeah. Då bara man 4 dots liksom. Ja. Yeah. Okej, den. Four small crop plots. 10 beehives can be built around, which will provide 3 honeycombs each. Ah. Oh, vi har överlevt 30 dagar nu. Ja, tydligen. 30 days, boys. Yeah. Okay. So, kinda need to... Anchor up, and if we're not doing anything, at least float through the stuff. True. Fan vad jag inte var beredd på det, jävlar vad jag blev såhär, bara vad fan händer? Eller min värld snurrade bara. Okay. My whole world. A bit more leaf. Men jag hade stod ju höst att det kvittade om det bara... Det kvittade om det var sånt i eller inte ju. Alltså om blommorna var färdigvuxna eller inte. Ja. Jag får bara ska flyta lite nu. Maybe. Det börjar komma jättemycket grejer fram ju. With the sail. Okej, så... Guess we don't want the actual flowers, just need the... Ja, det är seedsen. Är det typ var x antal minut så får man... Oh my god, dude. Old shoes can be used. We do not have... One old shoe har vi. We don't have any seeds. Nej, nej. Men det står något om 6 till 11, så jag menar vi kommer ändå inte få någon så här ny threshold. Så. No. Okej. Rätt skönt, vi bara får lite grejer igen, ja. Ja. You can save that. Undrar hur ofta 8 minutes together, så var 8 minuter kan man klicka på den. Okej. Hur ofta var 8 minutes är? Va?
Nej, men hur ofta så hittar jag att det står... Vänta med något. Så... Man hade kunnat ta 30 på var för 8 minuter, man hade 10 stycken beehives. Jag hoppas det är något sätt att säga det på, för de flesta grejerna är ändå ganska obvious att veta när det är dags att harvesta och sånt. Ja, jag tror man säger det på något sätt. Yeah, I guess. Jag vet inte längre. Åh, vi har 6 smält järn än så länge, all metall. Big. Mm-hmm. Där är en öde där till höger också. I guess. Nej, jag tycker dig. Jag tycker dig, va? Du kan så störa båten med den, ja. Det är rätt bra att det inte är såhär typ weird, såhär typ interaction med att den måste vara igång motorn och sånt. Ah! Va? Det är igång för seglets skull nu. Jag tror inte vi får så mycket fart när eller blåser typ åt det håll. Ish, I guess. Frågan är, nu ska vi se här. Vi får göra... eventuellt får jag ta bort dina 2 collectors här på kortsidan. Och så sätta motorn här typ då. Och så typ det här systemet. Bygga ut trä. Jo, men då får jag sätta motorn typ så att hålet är här så man kan koppla upp den eventuellt med motorn, eller tanken till motorn så man kan koppla den till det här. Ja, men det kan man väl sätta så hålet är på. Ja, så att man kan bygga ut här, trä här, ja. Annars kan vi bara flytta kollektorsen. Ja, den är ju där. Så det är bara ett mellanrum för den och det är rätt mycket bensin kvar den, så vi ska inte flytta den på ett tag ändå, men when it's time. Ja, alltså vi kan ju alltid bara flytta collectorsen. Ja, jag vet inte om vi ska det, för det är ju trä, för att den kommer inte synd att det är så större att det... ja, nej, det var inte skrivet så vi har ju. Inte vi ska ha solid floor hela biten där vi ska ha motorn och alltihopa. Ja, kolla nu, ser man det. Man ser det, honeycomb, det blir så här typ kletigt utanför. Och honey är bara typ... Är det typ 5 eller 9 eller vad det är? 6 stycken. Det går inte jättefort just nu då, då måste vi verkligen ha... Harvest. Man kan harvesta blommorna, det vill man inte göra. Nej. Men då skulle vi kunna ha getingskitet där borta där motorna är nu typ sen när vi har flyttat allting. Ja. Oh. I'm getting us closer, dude. Jag lyckas stänga av den. Skulle bara... Oh no! Lower the anchor, dude! Okay. Oh, fuck. Oh, I'm doing it. Ja, du bara äta. Åh, jag ser vad som såg ut som någonting riktigt påg direkt. Yes, it was. Oh, där var hajen, ja. Jag bara vände mig om och hade han i ansiktet. He got me, dude.
Åh, min yxa gick sönder. Jag vill inte göra en ny. I mainly want to get the iron from here. Men jag är så... Jag vet inte, det kanske är dumt. En yxa tjänar man ju rätt mycket ved på, bara en vanlig yxa. Yeah. Oh my god, I'm stuck. Step bro. Vänta, så bara något sätt att få dem att fylla på sig själva, de här vattengrejerna. Så. Are you winning, son? Yes, sir. Oh, fuck, vad det är svårt med den här. Macheten känns inte alls lika bra. The fuck are you charging, dude? Vad är det, jo? Jag har dina pilar. Du fixar dem på båten. Yes, sir. Du kan bara slänga in dem i någon kista, because my bomb is broken. Oh no. Men bågen var riktigt påg alltså. Mm. Det var typ asenkelt med hajen alltså. Typ när han charge alltså skjuter du han ett skott med... Så avbryts det. Så avbryts charge, sen kan du bara melee han två gånger sen typ. Fan vad nice. Det är inte, det är ju jävligt bra. Det är väldigt big. Det är inte just det bara. Jag har en ny vanlig wooden axe. Yes. It's the wooden axe. Jag tänkte väl att den skulle vara nästan trasig. Ska plocka upp lite blommor där och så bara få ta fröna. Yes. Du eat all my food. Va? Nej, jag lade i kistan. Jag glömde bara lägga på nytt sen. It was drumsticks. Yes, I just put it in the chest for you. But I forgot that to make a new food. Yeah, I put cooked food at the bottom. Jag hade bara hotat in det för jag skulle egentligen mig glömde bort helt och höll på med. Så jag bara, wait a minute, where's my food? I'm dying over here. På 10 frö har vi nu då typ, om inte du har fler. Nej, jag har inte fler, jag har inte fler. Kan man harvest, vad händer om man harvestar blommorna i båten? Får man, eller ja, nu har jag 11. Blommor så är det väl en chans man får seeds, I guess. Ja, men nu har jag 2. Jag tror jag har allt jag behöver nu. Eller ja, det är om vi ska flytta det så kanske vi blir av med några, men då hittar vi bara nya sen ju. Ja, sen kommer säkert seagullsen och fuckar på lite då då. Ja, ingen aning faktiskt. Jag vet inte om de typ deteriorate och sånt alltså. Det tror jag inte. Nej. Jag tänkte jag vet inte ta det här borta sen där. Fuck you, seagull. Mm.
Nu räcker jag för kväll. Jag fixar lite off stream bara. Jag ska bara, I will just do the outro. Mm-hmm. Och ja, det är för alla som tittar ikväll. Så att slita sig för spelet. Inte så värre ifrån ni. Kommer tillbaka imorgon. Sometime. Under kväll. See you.